dynamik som vi har försökt jobba med. Och de som har jobbat med det här, det är både forskare inom elektronik men också sådana som sysslar med design och interaktionsdesign. Man tittar på nästa generations pappersprodukter. Man kan fundera på varför alltid nästa generation är fyra på något sätt. Generation fyra, men det har blivit för oss också. Alla produkter måste ju börja någonstans. Alltså blir det en miljardprodukt på en gång? Troligtvis inte. Den här bilden som ni ser nu, det är den första transistorn. Och när jag ser den så ser inte jag en IT-revolution. Jag ser inte internet heller. Men det var där det startade någonstans. Och så är det också när vi talar om iPhone och Apple. Jag kommer ihåg på 80-talet de första studierna med de här användarinterfacet med två touch och man drog och så vidare. Det tog nästan 20 år innan detta nådde marknaden. Däremot så visste man om det och kunde använda det. Light paper och ny användning av papper. Och jag ska ta några exempel och sen komma lite grann tillbaka till materialet. Ett exempel som jag har jobbat med är att titta på papper som ljuddämpare snarare än bara som display. Och här ska jag se om vi får någon, är det den vi får? Här ser ni några vepor som vi kallar det. Ett nytt fluffigt material som går att trycka på. Och här är tanken att man ska kombinera den visuella funktionen och då någon form av dämpning av ljud. Det har mätts på fram och tillbaka och har visat sin effekt. Papper kan också vara termisk isolator då. Man kan ju tänka sig att använda den grafiska formen och grafiken då för ett sitt- eller liggunderlag i samma typ av material. Det här är ungefär nästan en halv centimeter tjockt och fjädrar som ett plastskum. En annan tillämpning och en annan förpackning som vi har jobbat med papper kring, det är elektronik för att skydda elektronik från hetta. Det visar sig så att cellulosa-baserade material klara hetta väldigt bra. Bland annat om man sluter ner en sensor ner i ett stålbad som är smält så klarar det bättre än vissa andra material. I det här fallet så har vi då jobbat med en brandsensor där pappret ska skydda elektroniken från ungefär 120 grader utanför och inuti får det vara max 70, annars slutar saken fungera. Det är då en lite grann ny variant att använda det. Men det som har varit det största fokus för oss, det har varit hur papper växelverkar med då den digitala världen, en ny dimension. Det här är ju en gammal teknik, här står det en serie på en gammal streckkod. Så tar vi en lite ny variant och man packat saker till lite mer. Och den mest effektiva koden, QR-koden då, ser ut på det här viset. Då. Och det är klart att mobiltelefonen och de här koderna, det är ju någonting som finns och smartphonen. Och appen har ju på något sätt revolutionerat användningen och nedladdningen av de här läsarna. Ungefär 7000 tecken, alltså 3,5 sidor text, går att få in i en sån här kod. Så kan man fråga sig, var tar det där slut? Samtidigt så börjar kamerorna och så vidare på mobiltelefonerna, de ökar ju prestanda. Det finns en hel del appar som ger förstoringsglas. Och vi har en nästan logaritmisk eller en exponentiell ökning när det gäller pixlar i kamerorna. Frågan är hur långt ner kommer vi komma när det gäller upplösning och hur mycket minne kan vi ha tryckt på papper. Man kan säga det att den här användningen ökar i alla fall. Om man tar det här och säger 100, det är kvartalet 4, 09. Så tittar på siffrorna användning av det här i USA. Så det är en ganska markant ökning upp till 500. Det är 5 gånger. På ett år. Här ser man några exempel hur det används. Där man länkar då den mobila tjänsten till olika delar. Och här kan ni gå in och titta på qrstuff.com. Det handlar om att ge mer information. Det här tycker jag är ett intressant exempel. Komplexa saker som måste förklaras tydligt. En länk med mobilen och hur man hanterar farligt material eller någonting. Det kommer direkt till det. Det här är en kemikalie på samma vis. Ett annat format som är på gång som jag tycker är intressant, det kommer från Chemnitz i Tyskland. En vanlig smartphone har ju ett interface, det som har gjort liksom iPhonen så populär att man kan använda då sina två fingrar och dra och så vidare. Det beror ju på att den har en multitouch. Den känner av saker och ting som är ledande på sin yta. Och det kan man också tänka sig att man trycker ledande mönster på
ett papper, så lägger man det på mobiltelefonen, helt plötsligt så blir det som en kombination av tryckningar, väldigt små tryckningar, och här kan man få då väldigt stora koder. Det som är intressant med det då, det är att den där kan ju skrivas en gång, men den kan också omprogrammeras eftersom mönstren är ledande. Hittar man bara en teknik att förändra ledningsförmågan i det tryckta, så kan man också skapa programmerbara koder. Det finns många typer av apparater som har den där touchkänsligheten, och det fungerar ju på alla i olika storlekar. Det är inte så känsligt för ljusförhållande som vanliga såna här optiska koder. Och man kan ha grafik då ovanpå och kan då öka det visuella intrycket och användningen av det där. En sak som vi har funderat lite grann på, det är ju papprets roll, förpackningens roll som original på sitt sätt. Och det blir ju så att den digitala delen har ju gått ifrån att vara exklusiv till att bli ett slit och släng. Vi sparar digitala data, vi slänger hit och dit. Men objekt, fysiska objekt, papper och så vidare, det känns ju som original. Och det har ju ett värde i sig. Och det här projektet startade i en tanke, skulle man kunna binda det flyktiga digitala i en pappersprodukt och därmed ha originalkänslan mycket tydligare. Och det här då, det är en ljudbok som vi släppte för någon vecka sedan. Där man har integrerat, man ser då tryckta sensorer på varje sida, beröringskänsligt, och så finns det då i själva ryggen på den här ljudboken så sitter ett elektronikkort som då är kopplat till en MP3-spelare eller till internet direkt, vilket gör att du kommer i kontakt med den digitala världen när du jobbar med det. Det här är en ABC-bok då för barn, men konceptet skulle lika gärna kunna vara en bok där det är en historia om en artist. Istället för att man säljer CD:n så säljer man boken och knyter ihop ett extra material, ett original. Och det ökar en och får en ny dynamisk identitet eller ett nytt sätt att använda pappret som någon form av länk till den digitala världen och skapa ett original av digitalt innehåll. Den kanske största utvecklingen som sker inom telekomsidan, det är ju near field communication. Och då är vi nere på en form av chipbaserad lösning. Det är ju ändå så att just den här telefonen, det är ju en väldigt personlig sak. Mer och mer av mig hamnar i den där telefonen, på gott och ont. Det är foton, sms, e-post, kontakter, musik, ljudböcker. Till och med var vi är eller var våra vänner är. Allt det där är ju tillgängligt på något sätt. Det säger något om dig. Om då det är öppet, om den öppna datan kan kopplas då till ett grafiskt innehåll eller någonting som finns i en förpackning, så skapas ju någonting som är väldigt dynamiskt. Någonting som bara skapas i det ögonblicket och ingen annan gång. Och det är klart att det är intressant ur ett IT-perspektiv, men jag tror att det också är intressant för ett media- och ett förpackningsperspektiv, eftersom det riktar informationen på ett nytt sätt. Och det är en väldigt stor drivkraft i det. Naturligtvis är det så att den teknologin, varför den växer och varför man går mot det, det handlar om minnesstorleken. I det här fallet kan man verkligen lagra stora mängder data, megabyte. Och det är klart, det har vi svårt att göra i tryckta sammanhang, men det finns segment för allt. Så tänkte jag komma över på lite grann av materialutmaningarna som vi har jobbat med. Bara en sån här enkel sak som är ljudveporna som ligger här, ett nytt material. Och när man ska trycka inkjet på det där, så ser man ju att det krävs en mer anpassat bläcksystem för att kunna minska då, alltså öka produktionshastigheten, torktider, hanteringen av inträngning etc. Så att det finns en hel del att jobba med där. För övrigt kan man säga det att det som tittar fram bakom knuten där, det är faktiskt Victoria som har på besök, men det ser ni kanske inte. Material och tryckta 2D-koder. Vad är det då som sätter gränsen på hur mycket information jag kan trycka in i en sån här 2D-kod? Ja, det illustreras här genom, här är mitt namn, en liten kort kod, ser ju inte så komplext ut. Tar man däremot och bular in Yesterdays första vers
och få den i kod på det här viset. Va? Då blir det mer komplext att läsa. Och det är klart att om vi då ska ha 7000 tecken, då kan ni tänka er hur tät den matrisen är och hur stor den är. Det är alltså en stor yta och väldigt hög upplösning som måste till. Och där kommer det att ställas väldigt stora krav om man ska liksom spränga den gränsen på tryckkvalitet, ytans kvalitet för substratet. För att man ska kunna pressa in mer information. Om man då tittar på touchcode och den typen av komponenter, där är det ju tryckta ledningsbanor som ligger på ytan. Och vi har jobbat i ett projekt då för att trycka minnesceller, små minnen, så små som möjligt, som är elektriskt programmerbara. Och det ni ser framför er här då, där har ni den lilla minnet då. Den där avståndet, bredden är 15 mikrometer och den är 150 mikrometer lång. Så det är ganska små delar. Man ska komma ihåg att liksom cellulosafibern i sig ligger ju på 20 mikrometer någonstans. Det kräver ganska mycket då av själva ytan, att den är jämn och strykningen för att det där ska fungera. Den bästa struktur som vi har idag att jobba på är naturligtvis om vi fick välja kisel, men det gör vi inte nu, utan det är nanoporösa ytstrukturer som finns ofta i fotopapper av väldigt hög kvalitet. Programmeringen sker via sintring. Och här är ett exempel på det, hur bläcket som ligger på det här materialet då. Det här är när det är tryckt på en gång. Det här är ett tvärsnitt och en sån här minnescell. Här ligger ju nanopartiklarna uppradade på ett trevligt sätt. Och det gör de på grund av jämnheten i ytan och att man får en väldigt snabb dränering av lösningsmedlet i bläcket. Lägger vi på lite energi så får man den här omvandlingen. Man går från en icke-ledande struktur till en väldigt stor, bra ledare. Och det där är otroligt tydligt och det där känns direkt av en touch-känslig yta till exempel. Den förändringen. Om man då skulle trycka det här. Här ser ni då en hur porerna ser ut på ett fotopapper väldigt tydligt, markant här. Och då fungerar man, får väldigt trevliga små minnen som fungerar tillförlitligt. Kan programmeras med väldigt små spänningar, ett tryckbatteri kan programmera det. Det är möjligt att trycka med gravyr och man kan även använda plattsubstrat som har väldigt tydlig och bra yta. Går man över då och tar ett magasinspapper så ser man vad problemet börjar komma. Då ser man den här fiber, eller porlekarna då. Då ser man att den här börjar degradera. Och helt plötsligt så får vi inte en minnesfunktion i den. Vi klarar inte upplösningen. Vi får då öka storlekarna på de här och då minskar minneskapaciteten, tillförlitligheten, spänningen etc. Så det finns ganska stora krav då på bestrykningen. Och helst då vill man ju nå att man skulle kunna trycka bestrykningen just på en del av förpackningen där man ska lägga den här elektroniken. När det gäller near field communication då, som är en del som växer ganska snabbt, framförallt är det Nokia och Ericsson som vi har dialoger med där. Där är ju hur ska man anpassa den här chipets så att säga kontakter till antennen och den teknologin, det är en ganska fortfarande en ganska kostsam del. Och den så att säga budget man har när det gäller processtemperaturer, krav på vidhäftning, ledningsmönster i två lager, man har en brygga här över som är väldigt noga. Det ställer krav på hela systemet, framförallt på substratet också. Därför så är de där i huvudsak nu som papperslabel med aluminiumledare. Det bör vara möjligt att ta det här steget att de här trycks i större utsträckning. Men det är fortfarande en kostnadsfråga. Om jag ska summera så är det ju det här som är de, när det gäller de här nya funktionerna så är det de olika randvillkor som ställs av elektroniken, av substratet, av funktionen som är det komplexa. Idag utvecklas det väldigt många komponenter var för sig. Vi har displayer, vi har batterier, vi har antenner, vi har minnen. Vi har nästan alla komponenter var för sig. När man ska sätta ihop dem, då börjar problemet. Och det illustrerar jag med den här då, taggen. Det här är en mättagg som ska sitta i förpackningar då, som loggar temperatur och fukt och så vidare. Här är då ett tryckt batteri som har tryckts för sig. Och det har gjorts det därför att det är faktiskt ett problem vilken ordning man ska göra saker till.
Om vi skulle köra den här i en rulle-till-rulle-maskin så skulle rullarna förstöra batteriet. Så då ska man säga att den ska ligga sist. Det finns det många komponenterna som alla ska ligga sist. Och alla de här delarna behöver man då optimera. Och det är en ganska lång process att integrera alla de här delarna. När jag säger lång betyder det att det är liksom 20 år. Men det är där kostnaden ligger. Och det är där investeringar måste göras. För att bygga de här funktionerna. Ett annat exempel är då när man ska fästa komponenten. Här har vi ett anisotropt bläck. Du ser små partiklar som kontakterar den här stora chipet i det här sammanhanget. Jag tar det största därför att padden ska vara så stor som möjligt. Det behövs nya förpackningar för komponenter också. Förpackningar som går i de standardmaskiner som finns för elektronik. Och har inlett ett samarbete med en stor producent av förpackningsmaskiner för komponenter. Och de delarna måste göras innan man kan börja se det här växa samman. Men då tror jag att vi kan se en annan form av IT-revolution. Även om transistorn ser ut som den första transistorn en gång var. När Shockley fick Nobelpriset för teorierna kring detta. Tack ska du ha. Jag såg en liten kille för några veckor sedan som försökte förstora en bild i en bok. Ja, bra med fingrarna. Det kommer. Jag såg ju det. Nu är det på G. Vad får det här för konsekvenser för förpackningen framtiden, tror du? Efter att vi har hört de här tidigare talarna också. Du var lite inne på det på slutet. Men... Förpackningen är ju en fantastisk display. Ett media som jag tror vi inte har sett, vi inte riktigt förstår potentialen om. Och interaktiviteten med dig som individ och vad den information du kan ge tror jag finns stor potential. Men det är inte bara en enskild aktör som förfogar över det. Så nästan allting i de nya processerna så är det liksom ett samspel. Och samspelet är oftast det som är svårt att få till. Du, hur länge dröjer innan vi får smarta prislappar i butikerna då, så vi bara kan gå ut med grejerna och det dras på kortet? Det är väl en prisfråga antar jag också, men nu när man kan trycka elektronik i papper på det sättet, hur är det? Om jag var säker på att vi ville ha det, så är det inte långt borta. Men jag är inte säker på att vi vill ha det. Nej, därför att vi vill nog ha lite koll på vad som ligger i vår... Jag vet inte om jag skulle vilja ta min vagn och gå förbi och det rasslar till. Är det bara mina grejer där? Men idag blippar man. Det är himla jobb. Ja, men det ger en känsla av kontroll. Alltså, det finns många av de här användaraspekterna som man måste studera. Forskas det på det här? Ja, det forskas på det och det finns en hel del lärdomar. Det finns sådana betyg. Det finns sådana betyg, ja. Frågor, kommentarer? Jon, vill du kommentera? Jag tänkte du såg ut som att du... Nej, du får se intresserad ut utan att jag hoppar på dig. Varsågod! Jag pratar om samma språk. Ja, det gör om det. När någon vinner. Men jag tror att det är så att just när det gäller koder, va, så är det så lätt att ha en generell läsarstruktur som läser allihop. Så att jag tror att men jag tror inte att det är speciellt svårt. Det handlar inte om teknik, det handlar om business. Ja, varsågod.